Jag tror att många med mig har sett fram emot Jerker Wiborgs nya roman Sommaren syster. Och det här är berättelsen om ett Sverige i sommarskrud, men det är långt ifrån någon idyll. För Sverige är sönderslitet i någon form av inbördeskrig. Militära fraktioner strider mot varann och civilbefolkningen lider. Vi möter Erik och Anna, ett syskonpar som har slagits i ett förband men nu har tvingats lämna det. Det är oklart varför, men deras forna kamrater jagar dem och nu är de tvungna att korsa fiendens linjer. De vet inte vilka människor de möter. Är det vänner? Är det fiender? De har ingen aning. Det enda som driver dem framåt är längtan att hitta fram till någon sorts fristad. Och Anna är den starkare av de här två syskonen. Det är hon som leder sin bror som är betydligt mer ängslig och rädd för alla situationer. Anna driver honom framåt. För de ska fram till den där fristaden. Men kommer de någonsin att hitta den? Det som är så fint med Jerker Wiborg tycker jag, det är att han har ett fantastiskt litterärt språk. Samtidigt som han behärskar den hårdkokta genren mästerligt. Och det är väldigt, väldigt, väldigt ovanligt. Men han behärskar det verkligen och det här är en litterär bladvändare. Den är spännande från sida 1 till alldeles till slutet. Och jag tycker att det här är ett läsäventyr som man faktiskt ska unna sig i höst. Och jag tänkte ge ett litet prov på hur Jerker Wiborg skriver. Och när vi kommer in i handlingen så ser Erik sin syster närma sig det dagis där han jobbar. Kan du prata, sa hon. Jag kastade en blick på barnen. De lekte eller läste som förut. Och bad en av de äldre kvinnorna hålla ett öga på spisen. Sen klev jag ut i trädgården. Anna ställde sig mycket nära mig. Vi måste ge oss iväg, viskade hon. Vi får inte stanna här längre. Jag bara stirrade på henne. Vad var det hon sa? Jag såg mig över axeln som om det stod någon där som kunde lyssna. Nu direkt, fortsatte hon innan jag hann säga något. Berätta för dem som du jobbar med här att du blir ersatt. Det fanns inget att ersätta och det visste hon. Hon sa så där bara för att inte verka otrevlig. Hon spannade också in i skogsdungen bakom oss, trots att vi verkligen inte hade några skäl att tro att det fanns någon där. Varför ska vi... började jag. Hon drog in luft som om hon gjorde sig beredd på att övertala mig. Men hennes ansiktsuttryck sa någonting annat. Och när hon har den där minen så erbjuder hon mig aldrig något val. Då fanns det inte heller utrymme för frågor. Hans gav oss till ikväll, sa hon. Du och din bror måste försvinna omedelbart, så sa han. Annars skjuter någon här er. Eller ännu värre. Jag fortsatte stirra på henne. Jag hade svårt att ta in alltihop. Och att just då ana mig till vilka konsekvenser det här skulle få.